Hej på er! Jag tänkte bara visa lite kvickt hur vi gör för att boka en handledningstid i kursen. Så om vi gör som så att vi tar oss till Canvas-sidan där vi har vår kurs och trycker på kalendern här ute till vänster. Därefter klickar jag på knappen Hitta möte. Kommer upp en liten drop down-meny här och där väljer jag den kurs som jag är intresserad av att få lite handledningstid i. Kommer upp i den här kalendern och här ser jag att den här dagen. Jag ser vilken dag som är idag eftersom den har en liten gråish bakgrund. där. I den kursen så finns det tydligen handledningstid klockan 18.40 och den tiden passar mig strålande. Så jag tar och klickar på 18.40 tiden. Och i den rutan som kommer upp här tar jag och noterar vad länken är till handledningsrummet. Och sedan så kan jag gärna skriva en liten kommentar här. Eh, jag behöver ha hjälp med det där eller jag skulle vilja prata om det där eller vad det är för någonting som just du har lite... Ja, saker som du behöver göra och sen så trycker du på knappen reservera. Och då är din handledningstid bokad. Så på det där sättet gör man kort och gott för att hitta en handledningstid i kursen. Och jag vill att när ni ska ha handledningstid att ni bokar upp en slott som just du vill ha lite handledning i. Gör som så att ni tar och kikar på när ni behöver handledning och bokar in er på den tiden så jag vet att det är någon som vill ha handledning och sådär. Så slipper jag sitta och vänta på att någon eventuellt kommer in. Så! Se till att boka handledningstider de gångerna som ni vill ha det och det var allt jag ville. Tack för mig. hej då!